gå upp till byggnaden på höger sida igen. Har en jeep beväpnad 180 grader längs vägen här. 150 meter bort. Han kommer här, han kommer här. Nej, det är inte den. Det är en stilla stående, så vi har flera. Nej, men alltså nordöst kommer någonting nu nära. Jag kommer. Jag bakåt. Åh, oh, jävlar! Är han död eller? Det var ju inte riktigt meningen. Skit till dra. Geist flippar BMP. Var det någon som filmade det? Ja, jag har filmat, men jag fick bara med mig halva ungefär. Vagnen flippar åt höger härifrån, så han ligger bakom skogsdungen kan man säga. Infanteriet vet jag inte alls hur det gick med, men de kan ha överlevt. Bra, ett fall på den där höjden. Två stycken infanterister ligger döda där framme. Ska vi checka läget eller? Ja, då kuta dit och se om den ligger och vevar där i skogen någonstans. Blå, ni kan pusha 35-an om ni är redo, köpa ett skyttar och teknikan ni hade i syd. Teknikal rullade iväg, men skjuter ner och kämpar. Ser en tekniker som rullar västerut, lite längre bort. Det är taget. Ja, på den här finnyttiga tekniken i syd, syd om en leading line 3, klar för ut. Ja, den ska upptrappa fortfarande BMP. Motordjuret finns kvar här. Ja, hör du golf i syd, sydväst så kan vi bekräfta det. Annars ser det nog ytterligare fint. Du är laddad, va, Geist? Japp. Åh, oh, den står där. Nej, vadå? Sätt ett skott till igen. Ja, jag ska göra det. Eller sätt ett skott till igen, jäveln. Hundra meter. Ja. Skott kommer. Klart. Bakåt. Stridsvagnen ryker lite, lite mer. Ja, det är ammobrand. Sula dit en granat om du har så att det inte ligger någon och kräla alldeles bredvid. I syd, kom. Sydost. Ni borde i princip ha siktplan för er nu varann patron. Annars är vägen sydostriktning. Kom, kolla på den. Stridsvagnen som inte är en stridsvagn. Nej, verkligen. Tycker jag vi anser att det är klart. Au. Gick fisken och dog nu eller? Nej då, kan återgå. Vi håller på att köpa en teknika då, jag tror. Vi ska aldrig slags röra oss till 35 vatten. Jojo. Ja, fick man skjuta med röret på en gång. Ja, det är oväntat. Oh! Wow! Röd avgång, ta skott från syd, syd, öst. Att de är inom 100.
Airburst 70, Broken Arrow. Kom bakåt. Ska vi trycka via här? Ja, Vasa, du springer först. Ta det till mig, ska vi ta vänstersvarvet. Ha! Jag kommer röra mig vänster. Skar oss höger. Fett. Vågen. Får vi höjt på dem sen. Danne. Täck dig, guys. Fisken Erik kommer in från er vänster rygg på Vasa. Springa framför dig, Vasa. Gör det. Tryck och vagn. Ja. Jag går för blå, Nico. Sista kringen är på 170. Jag ska ha ett vi klarar oss till för att vi behöver låg fram. Kör, Vasa. Kör. Taget. Framme. Framme. Ner i backen, MG. Jag spränger. Ja. Korsar till er. Spräng ut. Snyggt. Neråt hitåt. Hitåt. Ja. Staminan är kass för övrigt. Jag vet. Höger nu, Danne. Save upp nu med friendly fire, för vi är inne bland finarna nu. Skjuta ner oss. MG, skjut nere. Guys, status. Det är värre än så länge. Han är nere i svackan där. Ja, trycker vänster. Trycker vänster. Ah, där är du, Geist. Kom upp i rygg på dig. I vänster. Ja. Se bara du. Ta en. En av för dig. Någonstans inne sydväst. De friendly där också. Nej, eller backa. Fan, mitt ja, backa. Backa. Jag är skadad. Vasa, gick du ner i dungen där framför eller? Ja, ah, jag är här. Ah. Jag såg en friendly där nere, det måste ha varit fisken. Fisken, ja. Är du som är där nere i dungen? Nico, vad är du? Ja, det är antagligen. Ja, såg framför dig där en skytt som är jävligt vass. Akta dig där. Det är ju någon jävla kommunisthjälte där borta. Japp. Ja, jag är uppe. Nico har markerat en position med grön rök i ladan. Vi har tagit tungen. Jag trycker framåt neråt. Fan, mitt ben är fan. Vi löser det sen, guys. Jag trycker rakt på. Jag trycker rakt på. Minst en bekämpad 240 grader från vår position. Jag såg en till. Du plockar en gång bara ställa. En är död, vet jag. Sack ligger där svårskadad. Bada. Grilla er, Geist. Ja, jag kan inte springa. Ja. Upprepa sista fisken. BTR från norr, jag såg FA på honom. Finen korsar vägen just nu. Vilken riktning? Västerut. Vem är det som springer där nere? Jag tror det är fisken. Ja, det är det. Enligt C-tab är det fisken. Vi är bredvid dig nu. Taget. Din vänster. Eller din rakt öst. Jag får kolla till dig här. Nej, jag tror inte du kan göra nu utan ambulanshjälp. Kolla ner fy fett här där vi drök. Nej, nej.
Jag plockar en granat här. Det gjorde han inte, nej! Aj, aj, aj! En av vitrök där borta, 222, där har vi alltså Fox och... In i skogen. Så jävla grisigt, han skjuter mig när jag är inne i menyn. 230. Ja, inne i skiterna. Han är nere vid vägen någonstans. Ja, han är vid vägen fortfarande. Ska vi trycka den där kullen som är närmast? Ja. Då gör vi det. Tar elda utifrån ängen, Erik. Spanar. Vatten. Han är lågt här. Mitt ben är fucked. Här borta. Nej, här på min vänster. Det. Har vi något slutmål nu så vi kan få ihop gruppen kanske? Ja, det är återsamlas hus 35, våra 220, då har vi blå. Klart ända fram till slutet av skogen, för något vi beskjuter igen. Ja, Erik, slöjd av syd. Jag ser en eko, men jag vet inte fan hur vi ska ta oss dit. Frennies västerut som skjuter en massa hitåt. Ja, passar din vänster tror jag mer låter. Men jag ska inte svära på det. Ja, vi tar ju nog jävla skit. Grön rök, sydväst. Möjlig friendly 260. Förmodligen. Yes, friendly. Friendly 260 från oss. Nicko ner i ladan. Röd rök 210. Röd rök 210 markerad. Jag ser en döing där ute, men det är allt. Ja, men det här går väl bra. Ingen längre. Ja, det hoppas jag, för jag kommer inte kunna ångra mig. Skott höger. Höger. Skott höger, ja. Var? Tryck av höjden. Det är inte vi. Vi sitter här med vårt infanterikom. Oh, möjlig kontakt i snåren. En till skjut höger. Plockar han, Erik. Bra, vågar vi chansa nu då? Ska inte bryta in utan möjligtvis få lite overwatch. Mjuka upp målen samt också de här MBT som vi kan smälla dem på käften. Skott vänster. Han är död. Vasa skadad. Fox från hotell glider nu in från din sydöst. Det är jämnt att ta en stycke höjd och mjuka upp MBT som dig. Så fan. Varsågod. Wow. Huset 2-12. Ladan tuffade. Det där är inte bra. Höjden vänster om ladan. Hur fan är det här? Kontakt och nära! Var kom de ifrån? Oh, sorry, jag sköt en röven. Kan man väl säga att de har...
Har du bara en hel mycket bra, mycket bra. Grupp. Nära. Akko skadad bröst på grönskal. Fisken är död. Nick har befäl. Jag håller på att hila upp mig och skadad. Det är taget, jag är skadad. Jag ligger längst fram. Ja. Geist. Kom. Bra. Det faller trän här nu. Ja. Jag har tagit fritt att bekämpa. Ja, jag ska kunna röra mig, det är det. Jag är den enda som lever i röd nu. Jag är bakom en sten här, 100 meter söder om HA8. Hej, vad fan Geist? Vad fan? Geist. Hotel Alfa Svarkom. Status för förskap. Nej, vi gillar tilltygare. Vi är 3 man starka och vi har GRG kvar i marschen. Kom. Klart slut. Vi är här nu, Kalle. Bra. Precis runt hörnet där har vi en. 100 meter ut. Precis runt hörnet, 100 meter ut. Ja, jag står med sidan hitåt, så ni borde ha lätt att ta den. Du ser honom om du kikar på honom. Vilka gradtal sa du, Kalle? Ja, det kommer till vissan. Här precis runt hörnet där. I fortifikationen. Typ, däråt. Där har vi en. Ja. Skott kommer. Klart bakåt. Bra träff. Fortsätt verka. Jag har ett skott kvar. Check. Skott kvar. Bara klart bakåt. Vi tar det som att han är kroppsligt bekämpad. Röd, flykting på mig. Jag kan bara gå. Vad sa du, Erik? Varför har vi budget-AT för som inte dödar? Nej, jag vet. Jag vet faktiskt inte. Alla pengar gick till skott. Ja. Amen. Hur ser det ut, Akva? Jag ser ju stridsvagnen härifrån. Bakgrunden på den. Annars har det kurvat lugnt. Fan, vi har ju en till. Jag har ju skjutit på den längst ut till vänster. Sen har vi en precis nedanför oss här. Och sen har vi en på höger flank. Jag vet inte fan hur ska vi göra nu.
Golf Alfa. Golf Alfa, kom. Du har en aktiv stridsvagn på din vänsterflank. Cirka 100 meter ifrån dig. Vi står och tittar på varandra här nu. Ser du honom? Kom. Ta inte han bakom vita röken. Kom. Det stämmer, kom. Ja, då så. Den ska vara disabled, eller min vagnschef. Jag vet inte om turreten är utslagen eller sådär, va, kom. Ja, du har uppfattat. Vi chansar att den är utslagen. Kom. Ja, mycket bra. Slut. Klart slut. Från avancerad till avancerad. Är den utslagen? Ja, enligt hans vagnschef så ska den vara utslagen. Oh, vad är det? Vad fan var det där? Jag vet inte. Det är väl någon som försöker locka ut crewen eller något, jag vet inte. Jag hoppas de vet att det är här. Ja, de vet. Alla är här. Ja, ja, vi är lite... Otrappa. Kom. Foxrus är nedsäkrad i lilla verkstaden. Du kom. Uppfattat, klart slut. Golf står ju där borta då, här. Fox drott rör sig ner mot lilla verkstaden. Vi hänger på och täcker deras ryggar. Från Hotel Alpha. Vi understödjer Fox. Täcker deras rygg. Klart slut. Skott vänster. Spräng kommer komma in i fienden-fobben. Så inne i fobben kommer fienden få smaka på. Tar du höjden där, ja? Förgör fienden. Från Hotel Alpha, vi är stridskontakt öst-sydöst från vår position. Ja, det är bra. Vi har hållat tills vidare. Foxat Alfa. Tack ut. Foxat Alfa. Foxat Alfa, gott. Från VM, det var snyggt. Ni har 10 rakt söder med bara till att skicka och springer runt och från österifrån runt huset. Vecka bort slott. Ser fi mellan från 12 november. Rakt söder. Jag lever. Ja, vi är nere vid värnet. Jag sprang norr ut. Jag kommer mot er. Gör så. Rykt för Erik. Ja, han lever också. Rök ut. Yes. Jag ska leta reda på mina grabbar. Tjena. Hallå.
Har vi några bekräftade kontakter här vid? Ja, jag har sköt del 2 stycken som kom på andra sidan. Jag uppfattar. Nu verkar det vara bra. Right, vi tar rygg på Foxtrot igen. Alla kan springa, va? Ja. Ja, kutar vi. Från Hotel Alpha. Vi kommer upp i rygg på Foxtrot igen. Vi täcker deras ryggar. Klart slut. Stridsvagn höger, vänster. Vänster. Är den utslagen nu? Osäker. Ja, den Kalle? Ja. Den stridsvagnen till vänster, var den utslagen? Oklart, jag fick rapporter från Golf om att han... De trodde att han var utslagen, men jag kan inte bekräfta det. Så det... Han har inte skjutit något på oss dock. Nej, han har ju möjat ner. Den andra börjar ju snurra rätt som det var, va? Nej, ja, jag är hel och ren i alla fall, ja. Men... Vad säger det... Har ni möjlighet att säkra den södra delen av byggnaden? Ute i terrängen. Det kan vi göra. Ja, absolut. Bra, mycket bra. Jonas har startat. Hur är det med ambitionsnivåer och sådär? Jag har gott om ammo. Jag tar dörren här. Står det folk utanför nu? Skyttar här på... Fientligt höger. Eller vad säger jag? Vänligt höger. Okay. All right, hotell, vi rör oss, fortsätt söderut, ta de två husen här. Det där ser så kul ut. Ja. Det kan man hitta någonting. Precis, jag tänkte det. Kan vi få lite overwatch på det här? Bryter in i huset. Aqua, lever du? Bryter in. Upp en pistol. Huset verkar klart. Kvar inne i huset. Ja, jag är det. Erik också. Men du får gärna hålla utanför om du vill. Kvarvarande delar mot Alfa, säkra till den verkstaden vi har byggt hotshot. Vi har en potentiellt aktiv stridsvagn, 1325. Dock inte rört på sig på hela tiden, så misstänker att han är utskjuten. Jag trodde vi stod mot sådana typ intelligenter, lite kriminella, men det här är ju... Det har eskalerat, kan man säga. Vad en beter det ju. Upprättat skådeplats, lilla verkstaden, radan. Du kom. Ja, det gick från 0 till 100 på väldigt kort tid. Den här stridsvagnen skulle vi kunna spränga ifall ni skulle vilja, därför vi har en active hammer i luften. Kom. För den gick klot just nu, jag ropar om de börjar röra på sig. Annars så håll eld mot den. Du kom. Vi kör på det. Klart slut. Alfa Sierra, Alfa Sierra. Svar kom. Från Hotel Alfa, vi håller södra delen av hotshot. Vi är tre man starka, gul ambitionsnivå, gul sjukvårdsnivå samt, ja, det var det. Slutkom. Ja, det är taget. Jag ser att resten, eller resterande hotell är på väg in, alltså. Ni får förstärkningsstart. Fortsätt hålla söderut då. Klart slut. Det var något mer jag skulle säga, men jag glömde bort det, Erik. Ja. Du skulle säga att du har de tre bästa kvar. Lite så. Eller vad säger du, Aqua? Jo, nej, jag kan ju bara hålla med. Det kanske är dumt att gå ut med det på radion. Ja, det är, jag tycker det har gått bra. Däremot så vet jag fan vad.
Vad fan var det som hände där? Du mejade ner allting. Ja, ja, men det var typ 10 spånar ju fram en grupp och det var säkert 10, jag är inte så svårt att säga, 10 pers. Det var definitivt en full skyttegrupp. Väldigt till höger om mig. Jag bara såg dem poppade upp. Har ni möjlighet att ta en koll i den riktningen? Du kom. Ja, så bara slängde sig ner och bara testa. Man kan ju lätt säga att det var ju du som räddade resten av oss. Jag kan skjuta en mot dem. Jag bara sprayade. Erik, kontakt söderut på fältet här. Han ligger och roterar 160 grader. 160. Han rör sig från vänster till höger. Spanar. RPG-skytt. Ta honom. Ja, han springer bak mot hela träd. 280 meter. Han är död. Bra. Mycket bra.